Jamenka! Please! Hugga ni i huvudet! Jonas! Först fejl skulle vara att dubbin åkte iväg. Döda den. Träffades. Jag vet inte, det var någon jag. Det är en till gubbe, han springer ut. Han springer vänster om mig. Han är åt vänster. Han går upp på berget tror jag. Han springer runt här. Kolla igen. Han har vänt PDV. Som är bakom. Jag kanske fick en. Ja, kanske. För det var en skada så jag kan inte skjuta på. Ja, bra. Jag springer upp dit då.